Vi hade ganska mycket bra material från första matchen att använda inför match två. Och vi förhoppningsvis kunde lära oss mycket av den tredje perioden också. Och jag tycker att vi hittade saker i spelet idag som vi var väldigt nöjda med. Tyckte Örebro var bra. Lite bättre än oss första tio. Bra målspel och sen känns som vi växte in i det. Andra halvan av första perioden tycker jag vi tar över och klarar av att kontrollera pucken lite mer. Det är fortfarande jämnt, men sen är det jätteviktigt för oss att våran kedja med Rosén får göra 1-0 på det sätt de gör det, att de verkligen jobbar för det. Och sen så får vi ju ett långt 5-3 i andra perioden, och man brukar säga att det ska vara mål, så enkelt är det ju inte, men skönt att se att vi sätter puckar mot mål, och det är väl ganska vanligt att man ser de här studsarna bakom mål till och med. Att det blir den typen av slump. Men vi utnyttjar tvåmansöverläget på ett bra sätt. Så rullar det på. Släpper in ett i boxen där. Jag tycker lite, vi hamnar lite många gånger i den situationen att det blir dubbelutvisningar. Örebro har nytta av det, och sen får de ett 4-3. Wikstedt stänker dit den. Så blir det lite spänning. Med tanke på hur det var sist. När de gör 2-4. Grund och botten tycker jag att vi tar för mycket utvisningar. Vi har ett spel som vi ska lita till ännu mer. Men otroligt skönt att sno tillbaka en match. Som Sam var inne på, jag tycker vi börjar bra första 10. Och är spelförande laget sen. Sen händer det något, tror jag, efter 10 minuter. De blir heta, jag tycker de börjar vinna alla kamper och är först på puckarna ute i sargerna och spelar runt kassen. Och sen är det ju ett sån här i målgården där som jag vet inte att någon ska få vara i målgård. Nu blev det mål. Och sen tycker jag de dominerar även lite i andra perioden. 5-3 där, Motin lite het där, drar på sig den och de får sätta den efter någon minut där i 5-3. Sen är vi för tama framför kassen. 3-4, det är inget att snacka om. Liksom. Det var där de vann idag, tycker jag. Vi gör 1-4. Och sen chansar vi lite på vippen att vi kan få... Vi har ett bra läge till 3, men det går inte alla dagar. Vi gjorde ett försök, men vi måste bli bättre runt egen kass och framför motståndarkass. Det är där vi förlorar idag, tycker jag. Sant. Jag tyckte Noah, förutom där han kanske skulle åkt ut om vi skulle vara konsekvent med Motins utvisning, låg på en väldigt, väldigt bra nivå idag. Han var väldigt fysisk. Han kan ju inte välja vilka spelare, men det råkade bli ett par gånger väldigt bra spelare att vara fysisk på. Jag tyckte han åkte ut oförtjänt när Antila kliver in på honom, för han utdelar absolut ingenting. Och det är det som föranleder till 4-3 läget. Det tycker jag är felaktigt, för där gör inte någonting. Det kändes som att vi spelade lite safe förra matchen, och det kändes som att vi släppte loss lite mer idag, och det syntes verkligen i Noahs fysiska spel. Var det något ni har pratat med honom om att han ska... Inte honom personligen, men vi kände väl att vi i vissa delar inte spelade vårt spel i match 1. Och idag satte vi ihop det på ett bättre sätt. Jag skulle just komma till, det känns som att han lite personifierar er förändring idag. Det är klart, alltså symboliken i att starta matchen som han gör med en sån propp och sen fortsätta ta en, två sådana istället för att backa av i Örebro ytor i sina ingångar, den sänder ju signaler till vårt bås. Vi känner oss lite kaxiga efter det, absolut. Kan man flummigt prata om att förbanna sig under rutan? Nej, man kan säga att det står 1-1 i matchen när vi möts om 2 dagar igen i Växjö. Ja, det är en klinisk förklaring. Ja. Tänkte ni på det här när Örebro hade er ungefär sista 10? Vad som hade hänt innan? Det är klart vi hade använt det inför matchen för att se vad det var. Du vill ju inte ha ett lag som sitter och undrar hur fan gick det där till. Utan vi försökte ge en förklaring till vad det var som hände. Och jag tyckte bitvis att vi gjorde det bättre idag. Men det finns fortfarande en jämnhet att bli ännu bättre, eller att sträva efter en ännu större jämnhet. Fler frågor? Kenta, du var halvvägs på isen där när Noah och Wells kom undan. Ja, jag tycker att
det borde vara samma bedömning där tycker jag. För det var typ samma situation. Nu var han hade en crosscheck och det här var en klockren knytnäve. Så det är klart att jag måste reagera på det. Annars vore jag väl lite konstig om jag inte gjorde det. Hur skulle du göra för att få dina spelare vara tuffa framför båda målen? Ja, det har vi varit många matcher under året. Och det är bara att försöka... Jag tycker vi gör en lite sämre match. De gör en bättre match. Så enkelt är det. Så det... Det är bara att försöka studsa tillbaka. Det är först till fyra som gäller. Naturligtvis kommer vi att prata om det. Det har vi redan gjort. Så det är bara att försöka göra allting bättre och vara där. Vilka ser du i ditt lag som skulle kunna utmana Noah Wells lite mer i det fysiska spelet? Bortsett från Antela som gjorde det. Det har vi nog några stycken, men jag behöver inte nämna dem vid namn. Om det är det det går ut på, det går ut på att vinna matcher. Så vi jobbar på det. Nej, men jag tycker de hade högre fart än oss. Och det blev bättre, men jag tycker de hade lite mer fart in i situationen. Vi var lite tafatta, tycker jag. Varsågod, Jan. Jag ska fråga Kenta, om att titta på dagens match. Vilka delar av spelet tyckte du var bra som du vill ta med dig till matchen i övermorgon? Ja, det är ju vissa sekvenser där du har ett bra anfallsspel och vi skapar, men... Det är väl det, men sen är det, jag tittar hellre på det som är dåligt idag när vi förlorar eftersom vi möter dem igen. Så det är det vi ska försöka rätta till, och det är det jag var inne på, farten och våga. Det såg ut som vi var lite mer hamra som kanske de hade sist. Och vi får se vad det tar vägen i match 3. Sam, kan du bara säga några ord om Robert Hussein? Han ger ettan, tvåan, den som är målen. Det är ju, ska man säga, det är ju en enhet, och det är det som är deras styrka, att de behöver inte vara fantastiska alla tre, utan de kompletterar varandra bra. Och jag tycker att det ser vi lite på det första målet idag, att då är Robban där på en retur. De är alla tre skickliga och aviga. Nick är väldigt stark och vrida och vända i offensiva hörnen. Kisk är också väldigt rapp och duktig i det. Och Robban är också lurig. Det är ingen som vet åt vilka håll han ska åka åt. Och ibland ser det knappt ut som han själv vet förrän han bara hamnar åt något håll. Så de är aviga alla tre. Och det, när de tre ihop börjar vrida och vända, så är det svårt för vem som helst att skydda sig. Så, sen är det jätteviktigt för oss som lag att våran, så att säga, första lina kommer igång och gör de viktiga målen. Samma vikt med Sebastian. Han åkte på en smäll och spelade inte mer, och vi får avvakta till imorgon när läkarna tittar mer noga på. Finns det någonting som tyder på att han inte har fått hjärnskott? Svårt att säga, jag har inte pratat med han. Jag ska ner vid, men vi får se vart smällen tog, och så får vi se. Men det var en stor gosse han kolliderade med. Kenta, man förstår, så brinner ni av hur matchlösta nu. Hur ska ni bäst förvalta den här energi tisdag? Nej, men nu, jag tycker vi ska vara mer avslappnade, och det känns som vi funderade för mycket. Då. Man låter bara saker hända. Ha mer fart i vårt spel, i skridskåk. Vi måste upp där. Jag tycker de slog oss på det då. Fler frågor? En fråga. Vem som helst har svar på det. Två borta segrar. Är det lättare att spela borta? I längden är det nog inte det. Men... Det vänder nu. Vi får se vad det tar vägen. Vi jobbar på att spela bra nästa, då vi spelar borta.